Whiteface Mountains storslalambana. Med publik, fotografer och så Ingemar Stenmark. Ingen kunde missta sig på att här och nu var han huvudpersonen. Frågan är, skulle mannen som vunnit 14 storslalomtävlingar i följd bli besegrad i en olympisk final den 15:e tävlingen? Eller skulle han på nytt framstå som nästan omöjlig att besegra? Sällan har Ingemar varit så inställd på att satsa allt som i den här stunden. Med perfekta omstigningar på den förrädiska konstgjorda snön flyter han genom portarna. Till mellantiden är han överlägsen. Från sitt underläge efter första åket segar han sig upp till en segerplats före Wenzel och Hansen. Gold medalist Ingemar Stenmark. Det här var Sveriges första olympiska guldmedalj i alpin skidsport. En händelse för historieboken, alltså värd både beundran och tacksamhet.